Omvärldsutvecklingen har ju varit oroväckande under en lång tid nu. Det är svårt att uppfatta vart gränsen mellan fred och krig är. Vi har en uppgift att hävda vår territoriella integritet. Man måste säkerställa att man har rätt förmåga, rätt beredskap här och nu för att möta det hotet som finns. Så hur bygger man en produkt som vågar säga att vi inte vet vad som komma skall, bara att vi måste klara av att förändra oss? Och det är Gripen E. Det är världens första digitaliserade flygplan. Piloten får ett helt oslagbart system att hantera när det gäller det framtida komplexa slagfältet. Alla de som jobbar med det här, så är man ju en otroligt viktig länk i vår totala försvarsförmåga. Att utveckla och prova ut ett stridsflygplan av Gripen C-dignitet, det är en kostnadsdrivande process. För att kunna göra det så behöver vi ha kunskap och förståelse kring vilken hotbild ska den möta. Och det här är kunskap som Försvarsmakten har. Den svenska treenigheten mellan Försvarsmakten, FMV och Saab. Personligen så tror jag den är helt avgörande för att Sverige lyckas ha ett så kompetent flygsystem som vi har. Där ett transparent och öppet men ändå ärligt sinsemellan klimat där man faktiskt vågar ge och ta. Gripen-systemet var en fantastisk miljö för piloten. Den tar flygvapnets förmåga in i framtiden. Man får ut full kapacitet av systemet. När man sätter sig in Gripen så känns det som att man blir ett med flygmaskinen. Det är ganska okomplicerat att lära sig flyga det här flygplanet. För vi har lagt väldigt mycket kraft på att designa det så det är väldigt konsekvent. Så om man har lärt sig ett vapen så kommer man kunna hantera ett annat vapen väldigt fort. Gripen Erik är en game changer, för den tar flygvapnets förmåga in i framtiden. Där du kan addera värde kontinuerligt i hög hastighet under hela flygplanets livstid. Det här ska man förstå är en miljö där cykeltider mäts i år. Och nu pratar vi om att kunna mäta det i dagar istället. Ska man titta framåt i framtiden och vart är stridsflygsutveckling på väg, så tror jag man måste vara lite ödmjuk och förstå att det är väldigt svårt att sia om. Och det gör ju våra motståndare också. Det är klart att fienden vet vad vi har för förmågor, inte in i det minsta detalj. Vi måste ha smart stridsflyg och vi måste vara smarta i vårt sätt att hantera hela organisationen. Och det tycker jag vi är. Alla måste tro på det här och han vill göra det här. Och det är det jag tycker är så starkt i vårt lilla land som klarar att producera ett system som fightas mot de stormakter som utvecklar motsvarande system. Det kan inte Saab göra själva, det kan inte Försvarsmakten göra själva eller FMI, utan vi måste göra det tillsammans. Vi har ett stridsflygsystem idag som är en av Europas absolut starkaste. Och det står sig väldigt väl med alla nu moderna stridsflygsystem i västvärlden.